God jul och mycket varmt välkommen till dagens video här på kanalen! Idag ska vi ta och titta in i spåkulan och se. Ja, det är P-Staffan som ska laga mat idag. Vi tar en titt vad han ska laga i köket. Hallå, välkomna in till P-Staffan köket. Idag ska vi laga piroger med jultema. Och då har jag två olika recept som jag ska använda. Jag har inte kollat upp de här recepten någonstans. Så att det är inte recept som finns. Utan jag kommer på dem helt själv. Vi kommer göra en grund först med piroger. Vi kommer göra en köttfärs. Eller vegofärs som jag har i det här fallet. Tillsammans med lök. Och sen ska vi ha i halva färsen. Så ska vi ha i brysselkål. För att få den här härliga julsmaken. Och i den andra ska vi ha i glögg. Men först och främst så behöver vi göra själva pirogerna. För det så behöver vi en bunke. Vi behöver värma 50 gram smör på spisen här borta. Så, vi sätter på spisen. 50 gram, det ser man oftast på smörpaketet var 50 gram är någonstans. Och nu har jag tagit lite grann utan här. Så då får man vara lite... Jag tar från andra hållet. 50 gram har vi i där. Så, om det blir lite för mycket så gör det inte så himla mycket. Så, det kastar vi i här. Och det börjar smälta. Nu, tillsammans med smöret, så ska vi ge 5 dl mjölk. Smöret och mjölken ska bli fingertemperaturvarmt. Under tiden som det håller på att värma sig lite grann, då kan vi ta och smula ner jästen, 50 gram jäst, i bunken. Ju finkornigare, desto snabbare går det att mjölken och smöret att jämna ut sig. Något sånt är alldeles lagom. Då tillsätter vi det i här. Vi ska tillsätta lite salt och socker. Vi ska ha 1,5 tesked salt. Och vi ska ha 1 tesked strösocker. Jag har inte gjort strösocker så jag kan använda rörsocker. Det funkar utmärkt det med. Sådär. Rör om lite igen. Nu ska vi ha i vetemjölet och det ska vara ungefär 13 dl. Det ska inte vara ordagrant 13 dl. Utan det kanske ska vara 12,5, så man får känna av lite grann. Men tanken är att den ska bli jämn och inte klibbig längre med själva degen. Nu medan den är blöt kan man använda en sån här visp. Jag brukar sluta, men en visp när jag väl börjar kladda. Och då blir det smidigare att använda en sån här. 7, 8, kan vi låta det stå lite, ska vi arbeta in detta. Det bästa med bak är ju att mjölet får åka omkring lite grann i köket. Nu börjar det allt mer bli en form av deg. Jag tror att vi är nöjda där ändå. Då täcker vi över med en handduk. Och så ska den stå och gotta sig i 30 minuter. Under tiden som den gottar sig, då kan vi tillaga det som vi ska ha i. Och då ska vi börja med löken faktiskt. Så vi tar oss en skärbräda. Vi kan faktiskt ta och sätta på ugnen nu. Den ska vara på 225 grader. Så kan den värma sig under tiden som jag håller på med det här. Då hackar vi löken. Många hackar lök på olika sätt. Jag skulle inte säga att något sätt är bättre än något annat sätt. Man kan ha små bitar och stora bitar och allting funkar. Men jag skulle rekommendera små bitar just eftersom att vi ska göra piroger. Så finns det en chans att pirogerna går lite sönder om man har lite större bitar utav lök. Den här löken var riktigt saftig. Så det är nästan så att den gråter istället för att jag gråter. Än så länge i alla fall. Vi använder nog halva löken till den här färsen. Då ska vi se, hur gör vi detta på det bästa sätt? Lite sådär. Då ska vi ta och börja köra i stekpannan. Och vi ska faktiskt börja med de här.
Just för att löken kommer sätta för mycket smak. Och jag vill bara använda en stickpa. Kasta i då. Så. Nu har vi fått lite färg på dem. Med löken. Löken ska ju brynas. Så, när löken har börjat få lite färg, då ska vi ha i köttfärsen. Och veverfärsen är ganska torr, så jag rekommenderar att man har i lite vatten. Det bästa med vegoköttfärsen det är att den ska ju egentligen bara bli varm, för den är ju redan tillagad som sagt. Så att man slipper liksom den här tiden när vi tar att steka själva köttfärsen. Det är ju lite smidigt. Så vi ska hacka brysselkålen. Och den ska ge halva. Det gör vi. Så kommer vi ta den här också. Så att vi kommer att tillaga köket. Vi lägger min gosse. Glöggar vi. Det krävs inte jättemycket med glögg. Tror jag! Det luktar ju väldigt gott. Nu ska den bara hålla sig semivarm. Den behöver inte ens hålla sig semivarm. Den kan faktiskt vara kall. Så, då var det dags att kolla till våran underbara lilla deg. Kolla så fin den är. Den har gäst till sig under halvtimmen. Så nu är det dags, man tar en bit i taget, kavlar ut, skapar ringar på vattnet. Och man kan göra ringarna av olika sätt. Jag brukar använda en liten skål, det gör det hela lätt. Så vi tar en slice här, lite mer. Nu ska den kollas ut och bli riktigt platt här. Sen, den behöver inte vara helt liksom jämnrund heller. Men försök få den att den inte blir för smal, för då blir det bara svårare att göra fler samtidigt. Där blev den ganska fin. Ta vår lilla skål. Nu trycker vi bara lite. Sätter den in. Sådär. Och nu kommer det kluriga. Då är det smidigt att ha lite kniv eller något sånt. Bara så man kan trycka lite grann samtidigt som man petar bort. Så då går det hela lite snabbare. Man vill ju sjunga på julsånger samtidigt som man gör detta, men problemet är att allting är ju copyright-strikat nu för tiden. Så det enda man kan göra det är att humma. Knappt så att man kan göra det ännu. Och detta är glöggköttfärsen som jag har, som inte innehåller kött. Ungefär en matsked är lagom till varje. Det man kan göra är att man har i lite karamellfärg, så då kan man ju få liksom den här röda färgen. Eller rödbetor kan man ha i också. Då tar vi och fäller över. Sådär. Då tar man en helt vanlig gaffel och sen så trycker du längs med kanterna så här fint. Då får man den här klassiska utseendet. Sen nästa steg så ska den in i ugnen. Och det man kan göra är att man pösslar på lite vatten, då kan man få lite fin yta på den. Eller också ägg om man vill ha ännu bättre yta. Det är lite ut efter tycke och smak och ifall man vill äta ägg. Vi tar fram en plåt. Vi lägger upp. Gärna med lite mellanrum för att de kommer svälla lite grann när man väl stoppar in dem. Fastnar det på kabeln så är det bra att ta på lite mer. Det man kan sjunga på, som inte är copyright tracker, det är ju mina egna låtar. Jag ger dig paket var dag, men inte stiga barn. Det var det bästa provet jag har gjort. Det är samma recept som jag nu, förutom det jag tror. Då hade jag i jalapenos istället. Men nu, lite mer juligt. Så får vi se hur det är. Man kan även ha i kanel i köttfärsen. För att få lite så här. Vad är det för spännande? Du har järn. Så, det här är ju den. Brysselkålen. Det var en riktig höjdare på svenska julborden. Alla kommer skrika halsarna av sig efter det höga
in-demandet utav brysselkåls... vad heter det? Piroger. Det är den nya. Det är den nya svarta, som man brukar säga. Kanske. Smaka på den. Hur går det här bak? 40. Jag kommer inte ihåg vad den var på. Ni får säga till när det har gått 10 minuter. Så att jag kan hålla koll på klockan. Ni kan ju se där vad tiden är kanske. Ska ni spola tillbaka och se vad tiden var när jag stoppade in dem. Och lägga ihop 1 plus 1. Räkna bort och se. Har det gått 10 minuter? Ja, nej, kanske. Så då, vad säger ni? Har det gått 10 minuter? Va? Räck ut. Fusat till. Ägg. Ska inte se skillnaden på mig och ute. Så. Vi penslar i. På den. Vi penslar i. På den. Vi penslar i. Den här stora, vi penslar och den här lilla. Och sen ska vi ta vatten på dem istället. Så, in med den här. 10 minuter. Hej Google! Sätt larm om 10 minuter. Yes, då var det dags att plocka ut. Så ska ni få se hur det ser ut. Det är fantastiskt. Ta en sån här. Så, som ni kan se här då. De här tog jag lite vatten på bara. Så de har fått lite bryn ute. Om ni jämför med en helt utan vatten, så kan se ut sådär. Lite ljusare, lite mörkare. De är ägg, fantastiska. Wow. Det finns säkert någonting som är bättre än vatten. Ah! Det finns säkert någonting som är bättre än vatten att ha på. Men fråga en vegan så kan det bättre. För att jag käkar bara vegetariskt ibland. Så att jag har inte koll. Så vet jag, är ingen kock. Här har vi då fantastiska glöggpiroger. Jag har inte smakat någon än. Vi ska smaka en nu. Alltså det är inte dumt. Det smakar ju glögg. Men ändå inte, det smakar pirog. Och glögg. Det är gott. 10 poäng. 100 av 100. 5 av 5. Julpiroger. Gud så fantastiskt. Och en underbar brysselkålspirog. Mm. Mm. Så juligt. Jag önskar er alla en fortsatt god jul. Välkomna tillbaka imorgon igen. Då är det dags för någonting nytt här på kanalen. Men över till tomten. Det ser så gott ut. Man vill bara äta upp alla pirogerna med en gång. Nom, nom, nom. Jag älskar piroger och allting sånt. Och mat och faktiskt massa annat och godis och allting sånt faktiskt tycker jag om är gott. Här har ni videos så att klicka på dem. Klicka like, klicka subscribe. Oh yes, I see you later alligators, everybody crocodiles.